kommer börja vlogga nu. Äntligen helg. It's dark outside and here I am. Brighten up your day. Eller, no. Here you have my outfit of my day here. Eller of today, säger man. Ja. Men om ni har sett på video för mig så har jag börjat med lite så här småvloggar som är typ en minut. Och hoppas ni tycker det är kul, för jag känner så här, alltså det är kul att så här göra videovloggar mer än att så här skriva på bloggen. Så efter den här serien, eller om man ska kalla det, kanske jag fortsätter och göra lite sånt, för det är kul. Alltså, okej, nu ska vi lyssna här då. Det måste bara kolla så jag ljudet på. Mm. Och så högsta. Mm, vänta. Då kör vi. Du, jag måste visa en sak jag har köpt. Hur är det oss här då? Kolla här. Det där har jag köpt. Det här har jag köpt. Vet du vad det är för något? Det är en sån här, jag tror det är en sån här som man har på Ica, typ. Som man släver i varor på. Ja, jag tror det är en sån. Jo, visst, det där är en sån här som man har på Ica och har varor i. Ja, det är det. Och sen så typ för att bli lättare, då liksom sätter man sig i den här. Och så finns det en vad heter det, osynlig sån där apparat som man kan ställa med, så kommer någon kunna inte in och bika. Ja, precis. Och det är en sån här, och så sätter man sig och där. Och kommer du ihåg sån här på vissa Ica för när det fanns, ja! Det fanns på våra Ica också, jag är i byn. Visst, just det. Sån här bilar. Det var så kul att jag fick sitta igen, och det var det happiest life in my life. Hos Maria. Och och Santa. Vad låter den heta? Ska vi byta låt? Till en låt som jag vill ha. Jag vill gärna byta låt. Till Christmas. Ja. Jag är så glad att det är dem. Det var fel. Nej, fel låt. Thank you.
Eftersom vi ska ha tåg. Men då går den inte. Alltså med 14 år. Alltså ge. Kolla vad kort den är. Vi har om några dagar. Hon är så grymt liten. Alltså jag fyller faktiskt 15. Kolla skillnaden. Hon är så liten. Bebis. Alltså jag kommer växa. Hon syns inte ens i kameran. Oj. Jag kommer växa. Sluta bebis. Mamma. Men ew. Ta mig. Men ew. Mamma. Ew. Mamma bebis basilusken. Mamma ta mig mamma. Vad äcklig. Jag vill inte ta på dig. Mamma. Du ska inte ta mig. Jag ställer mig här uppe. Hon når inte. Jag når inte ens till din natte. Vi är 14-åringar. Fidda så här. Vi är på väg till Gävle och sen till Valbo hade vi tänkt. Det ser inte. Fred. Say you've been on my mind since I woke up today. Today I look at your photograph all the time. These memories come back. Okej, okay. Det var igår. Jag försöker vara frän. Nu är vi i Gävle. Vi var i Valbo först. Och nu ska vi kolla lite efter mer julklappar och så. Det är kallt så vad sjunger hon på? Vi är i en tunnel just nu. Spegelbild. Om jag ska beskriva den här dagen med ett ord så måste det vara roligt. Shopping. Spännande. Lärorik. Och mysig. Men buller, buller, bom. Hur många hopp står inte upp? På väg hem, Janu. Hej, hoppas jag syns nu. Men om jag inte gör det så skit i det. Men jag vill snabbt säga att jag var i jävla Valbo idag. Och jag filmade lite små klipp som ni såg tidigare. Och jag var där och köpte julklappar. Och lite andra saker. Och själva grejen var att jag skulle vara dyr. När där och så här lite julklappar. Igår var jag i Valbo och Gävle så då tänkte jag visa vad jag köpte där. Och då inne på H&M så köpte jag bomullspads för jag behövde nya för mina tog slut i fredags. Så då var jag stort behov av sånt här. Och när kommer jag ta bort min foundation med för de är så här stora. Så det är bra. Och när kommer jag ta bort min mascara med bra. För de är så här små. Och sen inne på Europen så köpte jag filmpåse. För jag hittade ingenting annat där. Och jag hade en bonuscheck på 50 kronor. Och då fick jag först en sån här i den. Och vi kom fram till, mina kompisar och jag, att en sån här ska man ha typ på tröjan eller nå. Och sen så fick jag ett par örhängen som är rosa. Och de här kommer vara asans bra om man har en svart klänning till. Och det har jag. Eller så om man inte vill ha de örhängena kanske. Så fick jag ett gult färgglatt litet halsband här. Och det passar också bra till en svart klänning vet ni. Så fick man upp den outfiten till det. Så det här var ju bra. Sen sist men inte minst så fick jag en rektangulär armband. Jag vet inte om jag kommer kunna ha de här för jag har så små handledar. Men de fyllde inte av eller någon. Men
Får se hur jag gör med det. Och sen inne på Gina Tricot så hittar jag något som jag vill ha jättelänge. Jag hittar 4 par ringar som det står Peace, Hope. Och så är det mer av Faint och Love på. Och det kan inte fokusera, det suger. Så de kommer jag ha jättemycket. Och sen så är mina händelser torra. Då köpte jag en hand cream. Alltså handlotion. Och Pink Punch, och det luktade jättegott. Och när kommer jag ha min väska? För jag kan liksom ta med en jättestor såhär, ni vet. Här luktar. Nej men det luktar gott. Och den här kommer jag ha i väskan. Och jag rekommenderar att köpa den här, för den här lukten som den har håller jättelänge på händerna. Så det var allt jag köpte. Och jag köpte julklappar också, men det kan man liksom inte visa för. Då vet ju den personen vad den kommer få. Så det är dåligt. That's when it's Christmas time again.